Ja, men nog om det. Nu ska Katarina få gå loss. Så ska jag gå och leta upp mat under tiden. Eller något. Hej då. Tack, tack. Det var en man som undrade. Hans mor undrade, är det så här, Lennart, stanna kvar. Jag ska säga en sak om dig. Hon brukar titta på Matti och Katti. Och så han sagt, är det så? Fråga Katarina. Och är det så att hon har en pedal i golvet som hon trampar på för att Lennart ska vara tyst? Det lät ju som en affärsidé nästan. En knapp. Exakt, det är det. Ja, men tack. Och roligt att se er. Tack, tack. Alla som kommer in, varsågoda. Ja, hörrni, det är ju en intressant historia det här att vara författare som inte är vänster i dagens Sverige. Jag har precis stiftat bekantskap med ett nytt begrepp som jag tycker var väldigt roligt. Och det är faktiskt så här att britter och amerikaner, de har en väldigt speciell känsla för det här med ord, ordlekar. Och de har nu stiftat ett begrepp som heter skandinaiv. Är inte det fantastiskt? We are from Scandinavian. Va? We har varit naiva. Vi såg det inte komma. Tänk att det man har kunnat i princip 10 år hållit på använt det här som ett argument. Så fort man har blivit överrumplad. Men det är likadant med hösten. Så fort jag pratade med min dotter häromdagen och då sa jag så här. Vet du, nu är det liksom löven börjar gulna. Och sen så plötsligt från ena dagen till den andra så har det bildat någon slags slämmig beläggning på vägbanan. Ni vet, lövhalka. Ingen ser det någonsin komma. Man kan säga att svensk politik, den är som en äcklig liksom slämmig beläggning över hela vårt samhälle. En stor mental lövhalka som pågår 365 dagar om året och ingen har någonsin sett den komma, eller hur? Ja, som den första snön också som råkar bli en sån här total klimatkatastrof. Ingen har sett den komma, ingen vet att det är vinter i Sverige varje år. Säkert som amen i kyrkan. Ingen har någonsin sett den att komma. Snacka om skandinaiv. Va? Är vi alla skandinaver? Nej, vi här är faktiskt inte det. Vi är en helt annan typ av befolkning. Välkomna in! The more the merrier. Har ni hög energi? Ja! Är vi en global motståndsrörelse? Ja! Bra, tack för det. Nej, men det handlar om att ha lite puls. Därför att jag upplever att många gånger den här PK-svensken är ju död. Och ni vet hur det är. Va? Döda sillar som flyter med strömmen. Det är inte klokt. Och vad är de mest rädda för i det feministiska Sverige? Jo, en kvinna som säger som det är. Är det inte helt fantastiskt att Sverige som ett feministiskt och humanistiskt land, en feministisk stormakt, här är ju kärringarna mest försagda än någonsin. I hela världen så är det så tyst på fruntimmer som det är i Sverige. Vart gick feminismen vilse någonstans? Hur blev det så här? Kom in, gud vilka härliga människor som kommer in här. Mera, mera, mera energi. Nej, men sanningen att säga så är det faktiskt så här. Det är lite tragiskt i synnerhet med unga kvinnor. Därför att unga kvinnor, upplever jag, är mest utsatta och mest mottagliga och även försvarslösa för den massiva propagandan. Och jag har ju faktiskt skrivit en hel del där jag ondgör mig över kvinnors dumhet. Jag säger så här, hur kommer det sig att Sverige är ett land som styrs av korkade kvinnor som understöds av kuvade män? Va? Nu börjar de ju babbla om att vi ska få en kvinnlig polischef. Jag bara känner så här, herregud, bespara mig ännu en höna. Såg ni de här tre? Och då är jag själv en så kallad vaginabärare, va? Men jag bara känner så här, nej, jag är beredd att avstå rösträtt liksom i 10 år om det innebär att vi får några sunda karar som tar över och säger så här, nej, nu får det fan vara nog. Jag backar gärna tillbaka till spisen en liten stund och sitter där och njuter och trivs och låter kararna ta över. Nej, men därför att det är någonstans så här, det måste ändå vara historiskt helt, helt unikt. Att man överlåter såna här frågor som militär och polis och allt det här tekniska liksom, som faktiskt tyvärr rent biologiskt. Vi kvinnor funkar inte så bra som militära kaptener. Men har ni sett i historien vilka fruntimmer? Nej, men rätt vad det är som Napoleon fick mens och liksom, då var det ju inget krig. Och jag menar hallå, det är så här, kan man ha mens i fält? Men vad är det för snack? Va?
Och undersökningar finns som visar att de militärer som funkar bäst, det är män enbart. Kom in här nu. Här är det så mysigt. Du bara kastar in dem. Jag älskar er allihopa. Okej. Förband med bara män funkar bäst. Nummer två kommer de förband som är enbart kvinnor. De funkar näst bäst. Vilka funkar sämst? Jo, de blandade. Och varför? Jo, därför att männen måste hela tiden ta hand om det här, ha mäns i fältstämningen. Och kvinnorna hela tiden, jag menar, fingrarna funkar inte och det ska laddas. Alltså, nu håller jag på att larva mig lite, men det är verkligen så. Det funkar superdåligt. Och vad är det för någonting? Jo, men inkvoteringen. Ja, men det går ju helt åt helvete. Så. Apropå det, såg ni den här presskonferensen när Charlotte von Essen som är Säpo-chef skulle liksom prata om det höjda terrorhotet. Alltså det var ju tre stycken hönor som satt och den ena visste inte vad den andra sa. Man såg att Charlotte bara tänkte så här, när kan jag ringa pappa och fråga vad jag ska säga? Och det var verkligen så man kände så här, de här tre kärringarna sitter alltså i toppen i våran säkerhetspolis och det är de som ska på något sätt hålla emot terrorismen i Sverige. Fattar ni vad rökta vi är? Va? Men det är helt otroligt. Så vi säger Karin Götblad som har i 10 år förstört och obstruerat hela liksom kriminalpolitiken med så här projekt Pojke om toxisk maskulinitet för 80 miljoner per år. Men Karin Götblad, Kajna Götblad ska stå där och kanske bli ny rikspolischef. Det är ju katastrof. Eller Petra Stenkula som gråter och blir ledsen och skickar mejl till de kriminellas föräldrar. Ja, då blir det ordning på torpet, va? För att inte tala om Marie Heidenborg som betalar 840 000 till en dömd tortyrvåldtäktsman. För det är så jävla synd om honom. Vad är det den killen har varit med om? Vad är det för trauma han har gått igenom? Jag menar, kom igen nu. Våra skattepengar går till de här asen. Och det är fan kärringarna som ser till att det blir så. Och det är helt jävla otroligt. Och det var inte det jag skulle prata om. Men nu hetsar jag upp mig. Heidenborg är faktiskt mitt privata hatobjekt och jag kommer fan med viga mitt liv till att se att den här tanten får respass. Därför att hon är den som har betalat så många miljoner till kriminellt drägg i Sverige. Och det är helt otroligt att den här sossekärringen får sitta kvar där. Va? Jag menar, hon borde bäras ut! När ska någon gång någon verkligen be liksom henne dra åt helvete? Och hela det där gänget, de menar vi är advokatförbundssamfundet och olika myndigheter och en den ena, en den andra. Allihopa är helt förstörda. Och här måste jag som invandrarkvinna försöka liksom skapa någon slags ordning på torpet. Va? Deplattformerad och cancellerad av vänsteretablissemanget som är så förbannat för ljuget. Hörrni, ärligt talat, det är liksom varenda bokförlag, det är bara olika kryptokommunister. Musik, scen, konst, kultur, hela liksom etablissemanget, den här långa marschen genom institutionerna, den har gått helt åt helvete. Den har liksom vilsefört oss in i det här vänstertänket. Folk är vänster utan att ens begripa det. De tror att det är ett normaltillstånd. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt vi levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket. Så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag. Så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera. Så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. Och det är så sjukt provocerande att vi har ett public service som rånar oss varenda månad på våra skattepengar och som vi betalar för vår egen indoktrinering. Va? Där vi ska få höra hur naturligt och normalt, alltså det sägs inte ens, men hela liksom agendan är deras PK-tänk och hela deras PK-mentalitet.
i då public service som vi betalar och som vi inte kan säga upp. Vi kan säga upp Svenska kyrkan, vi kan säga upp våran korkade partner, vi kan säga upp prenumeration på vilken tidning som helst. Vi kan säga upp det mesta, men vi kan fan inte skilja oss från public service. Ja, min senaste bok, den heter faktiskt Kortslutning i lögnfabriken. Och det är verkligen kortslutning i lögnfabriken. För nu börjar faktiskt paniken komma till lögnfabriken. De är så skandinaiva, men de börjar känna att det börjar skaka lite grann under fötterna, va? Det börjar liksom så här, det börjar krackelera. Lögnfabriken, den rämnar. Och som ni ser, det är fantastiska Magnus Karlsson som har gjort illustrationen. Men man ser liksom hur det exploderar ut genom skorstenen. Och här flyger alla de här förljugna. Peter Wolodarski och Jerzy Sarnecki. Hur fan kan man ha en kriminolog som i 40 år inte förstår någonting? Vi har så mycket officiell lögn i Sverige. Sverige är ett land som bygger på en lögn. Och våra politiker sitter där uppe och är maktmissbrukare. Och tyvärr så är det så här, samtliga här inne närvarande. Nej, ni kanske har varit kommunister någon gång i er förvirrade ungdom. Och det brukar man säga, är man inte kommunist när man är ung så har man inget hjärta. Och är man kommunist när man är gammal så har man ingen hjärna. Så brukar det ju vara, va? Men, och ni är förlåtna, för jag menar, vi har alla sånt där till familjen. Min farsa var också kommunist en gång i tiden, liksom min farfar, ända tills de fick ett uppvaknande. Och många har ju varit det, tills de har förstått vad den där ideologin faktiskt går ut på. För vänstern en gång i tiden var ju också ganska förnuftig på ett sätt. Idag så, förra veckan så gick jag i en sån här Exit WHO-demonstration, och då var det ju faktiskt forna kommunister, misstänker jag, som gick där. Och man spelade Ebba Grön, staten och kapitalet. För nu har det liksom gått varvet runt. Och det är staten och kapitalet vi återigen slåss mot. Det är bara det att nu har vänstern checkat ut och blivit liksom kapitalistlakejer istället. Och framförallt har de blivit lakejer till WHO och World Economic Forum och globalisterna. Och de är inte bara globalistmaffia, utan de är globalistterrorister. Och de äger medierna. Och det är det här jag ska återanknyta till med de unga tjejerna som är hjärntvättade. Därför att det är så massiv hjärntvätt. Och återigen, vi kvinnor, vi kanske har känslomässigt mera liksom att på något sätt, ja, vi är lättare att påverka, vi tycker synd om och så. Och när då den här massiva propagandan öses över dem, så tror de att det är så här det ska vara. För de vill ju vara så goda. Och det är den här godheten, skandinaiven, som sabbar för oss. Så är det. Men det som är ytterligare då, och som jag återigen, som jag alltid pratar om, så är det ju faktiskt så här. Hade inte vi haft ljugmedierna, hade inte vi haft den här lögnfabriken som producerar informationen till folket, så hade det inte sett ut så här. Det hade inte sett ut så. Man brukar säga att pennan är vassare än svärdet. Och så är det. Men pennan kan också vara ett dödligt verktyg när det gäller samhällsförfallet. Och så har det tyvärr varit i Sverige. Det är på grund av den förljugna mainstream-mediakåren som vi sitter, ursäkta mig, på ren svenska, i skiten. De har stoppat effektivt all debatt. De har deplattformerat människor som har stått och viftat med flaggan. Hallå, hallå, det här är inte bra. Det håller på att gå åt helvete. Tyst på dig, du är rasist. Tyst på dig, du är fascist. Tyst på dig, du är främlingsfientlig. Sådana kan vi inte ha. Och sen har deras polare ringt runt. Dekancelerat, deplattformerat, cancellerat. Smutskastat, och det värsta i Sverige som man kan bli, det är att bli kallad för rasist. Det har varit människors största fasa och skräck. Därför har man talat tyst om saker som har varit stora problem. Därför har man inte heller kunnat ha vettiga diskussioner och debatter. Och det är de här grindvakterna i medierna som har stoppat detta. Det är de som har drevat mot människor
i sin agendasättande journalistik. Det är de som har stoppat det. Och det är ännu värre, de har inte granskat de makthavarna som har fattat de här felaktiga besluten, utan de har låtit dem komma undan. Och jag tycker det är en förbannad skandal att de här mediemänniskorna får komma undan med alla dessa brott mot oss som de faktiskt har begått. Jag blev själv cancellerad och deplattformerad, bland annat tack vare Dagens Nyheters Peter Wolodarski, som är en sån här galen vänsterfascist faktiskt, om jag får säga det själv, i lögnens tjänst. Så att jag blev kallad både det ena och det andra, och jag var den personen som inte gjorde som de 95% av alla de som utsätts för drev gör, nämligen pudlar. Oj, förlåt, förlåt, jag sa fel, jag menade inte så egentligen, och sorry så här, och för att jag ska få sitta och fjäska i TV4-soffan. Nej, jag gick till attack och jag sa så här: Peter Wolodarski måste avgå, han måste få sparken. Jag slog tillbaka, och då kan jag säga, då är man inte välkommen i finrummen. Men jag kan säga en sak, jag vill inte vara där för de stinker. Så jag vill inte vara i finrummen. Och jag tycker ingen annan borde vilja vara där heller. Om de hör av sig så ska man inte komma springande: åh, de hörde av sig, vad tacksam jag är, herregud. Då är det bara att säga så här: ni kan dra åt helvete. Jag vill inte vara hos er. Vi ska ha vårt eget etablissemang, vi ska ha våra egna medier, vi ska ha egna förlag, vi ska ha egen musik, egen teaterscen. Sen kommer de komma krypande allihopa, för nu börjar det balla ur för dem. Nu rämnar hela skiten som de har byggt, och folk är så förbannade. Och det är helt rätt. Så vi ska ha vårt eget, stå upp för vad ni tycker, säg vad ni tänker, tala ur hjärtat, var inte rädda. Hör, jag citerar... Jag citerar Schyffert. Nu, mina vänner, eftersom det här är kulturscen och det här är kultur, så ska jag faktiskt läsa en dikt för er som jag har skrivit. En dikt som ska inspirera er. För jag är trots allt författare, och jag är också poet. Och jag är nationell poet. Så att jag skriver dikter som ska inspirera, hör och häpna, och ger kraft och styrka. För det är faktiskt poesin, kulturen och litteraturen som binder oss samman och som inspirerar oss. För utan det så kommer inte vi komma någon vart. Jag tror att vi ska ha de här texterna som ger oss mod och som skapar kärlek och kraft. Och den här dikten heter När hjärtat frihet vill. Vad göra när hjärtat frihet vill? Men mörkrets män sin bila höjer. När de som styr jämnt tiger still. Och folket sig med lögner nöjer. Vad göra när landet som dig en gång närt. Av våld och orätt skakas. När allt som en gång varit värt. På falska altare försakas. Jag vet vad mina tankar bär. De ord och skrifter jag vill sprida. Om det vi haft och älskat här, för svenska världen, bör vi strida. Det skrivna ordet är sin egen makt. Det flyger ut i världen redan. Det hittar vägen i sin egen takt. Dess budskap gäller nu och sedan. De som så cyniskt missbrukar vårt land har tålamod. En dag ska de få vakna. När folket tar varann i hand. Ska lögnarna få svettas nakna. Ha hoppet kvar, min kära vän. Än finns här de som kämpar. Modiga fränder, kvinnor, män. Som lögnens gifter dämpar. Vi måste säga som det känns. Trots att det bär emot för många. När sanningen är eld som bränns. När mardrömmarna blir för långa. Att följa hjärtats väg kan vara svårt. Det är en väg som kantar där av smärta. Men den som lyder lögnen hårt får se sitt hjärta färgas fult av svärta. Vi måste bara våga säga stopp när galenskapen eskalerar. Och aldrig sluta känna hopp trots att det mesta runt omkring fallerar. För skogar, kärn och gröna ängar. För bönders slit och djurens väl. För hav och jord och blomstersängar. För hela svenska folkets själ.
För barnen slåss vi, för deras ögon rara. Vi ger vår tid och sinnesro, för att vår frihet önskar vi bevara. Och på Sveriges bästa måste tro. Nu ska vi se. Min dikt är skriven för att ena, där maktens söndring vill uppnå. För ingen kan ju gå alena. Tillsammans starka ska vi stå. Jag vill ha lugn och frihet i min framtid. Ett land som styrs med rättvisans förnuft. Där folket vänder rikets sjuka samtid och håller samman när det blir för tufft. Ha hoppet kvar, min kära vän, trots att så många lider. En gryning finns trots skymningen, för vi blir fler och fler som strider. För de som byggt vårt land och strävat, för en ofödda och de som dog. För de som aldrig sanning bävat, för de som ingenting för givet tog. Lyst i ditt hjärta så pålitligt det bankar. I dunklet leder det dig fram. Det hjälper forma goda tankar och yppa dem helt utan skam. Så skriv och tala, sjung så gärna. Höj era röster, kämpa på. För landet vårt är Nordens stjärna. För friheten vi långt kan gå.